Nailed it. Ja. Gott folk, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Det här är en... Softie, vad gör du? Jag gjorde en liten groda på dig. Det här är en video som heter Inte nudda golv, eller... Vad fan brukar man säga? Vad sa de när man var liten? Golvet är lava? Nej. Golvet är lava. Jo, just det. Golvet är lava, ja. Nej, släpp då! Det är väl mer... Fuck my life. Det är väl mer international. Golvet är lava. Just det, ja. Floris lava är det väl? Ja. Vi måste hitta någonstans. Ja, vi kan ju ta här i och för sig. Och bara hoppa vidare. Om jag kommer upp här igen. Ja, du är nere på vägen back. Nu, eller? On my back. På backen. På Skalman. På backen. Wow. Det är snyggt. Här, ja. Tack så bra. Golvet är lava. Var fan kommer det ifrån? Varför frågar folk efter detta? För att jag har gjort det förut. Jaha. Jag tror då att det har är inte därför. Jag med. Nej. Nej, det var du faktiskt inte. Nej. Nej. Var det en stream eller? Nej, DDG gjorde vi en sån. Ah, that's why. Ja. Jag trodde du visste det. Nej, jag sa ju att det var folk som har skrivit i min video att de ville ha den här. Inte nudda golv. Men vart är men jag vet inte ovanför här till höger. Det är du, ja. Här är jag. Så är det. Jag ska se om jag kommer upp här. Och hopp! Ja då! Fucking Stunty Rooney med de här är helt underbart alltså. Men vart vart ska vi då? Jag vill komma upp på det där taget. Det där? Oh. Nej, softies. Nej. Ja, det där. Ja, det där. Jag kan inte sikta upp dit. För de sitter fast. Jag tror ja. Undrar hur tjockt det där taket är. Nej, softies, jag vet. Ser du taket som är där borta, som är svart där borta? Kom här. Jag ska visa dig, bror. Vilket håll? Vi får välja varannan. Det där nedre platta där. Med massa olika nivåer på. Vart? Däråt du tittar nu. Ja, hit men tittar då, jag nu. Vi kommer ingenstans därifrån sen. Nej, du tänker så du, ja. Ja, men jag är ett steg före. Jag tänkte det höga där, men vi kanske inte ens kommer så långt. Jo då. Ja, då tar vi ett annat tag. Skit i det då! Hitta på något bättre själv då! Jag tror jag provar. Jag provar nog på det där. Vänta då. Ah, du står där uppe ju! Ja. Då är det därför jag kunde skjuta där på. Hej! Och inte knuffa ner mig! Nej, sluta nu. Jag skulle väl aldrig knuffas. Nej. Jag provar, får vi se om det går. Kommer det här gå? Nej. Hoppa! Nej, det kan du inte. Åh, nej. Ja, det gick fan med. Det gjorde det. Vänta. Det finns en pool här. En men poolare. Jag tror den är tom. Den kan tom man skata pool. Den tror. Nej, den är ju kantig. Åh. Skata med en bil. Nu tittar jag på dig. Jag kommer. Hej. Jo, jäklar, den är tom du. Jag har nog inte sett en tom pool. Jag har nog aldrig varit på det här taket förut, tror jag. Nej, inte jag heller. Jag känner inte igen där. Hur ska vi komma upp här utan? Jag tror jag skulle vilja... Nej, det gick inte. Så ja. Titta vad snyggt. Vart... Kom hit. Okej. Okay. Jag tror du jag kan kommer. Åka över där. Ja, det kan du. Ja, du kan ju flyga också i tjejmen. Oj! Softies! Ja, det är inga problem, vet du. Det här går så bra så. Åh, fy fan! Gör vilken du? Volt! Ja, men det stod i med näsan och så hoppade jag. Då ville den flippa framåt. Hoppa inte när du kör emot den där. Nej. Och vad händer ifall jag hoppar nu? Kommer flyga hela vägen fram då? Ja. Oh. Det här är ju pure skill, man. Softies, för helvete. Det här går så bra så. Nu putar jag ner dig. Pota inte ner mig. Åh, kan vi inte hoppa över till... Vänta nu, om vi hoppar över dit bort. Däråt du tittar. Nej. Nej, om vi hoppar dit jag tittar så kommer vi väl ingenstans. Det är ju väldigt många hus där borta. Vad gör min bil? Det är ett räcke där. Det är en stege. Men sluta med det. Jag tror att vi kommer till ganska många hus där.
ifrån. Ifrån dit bort? Ja. Ja, men det var dit bort. Inte ner till höger. Oj, nu fick jag polisen efter mig. Oh, fuck. Jag med. De var jätterädda där nere. Oh, shit. Lester! Where are you, my friend? Kom och rädda oss. Ja, vi kan inte ha polisen efter oss. Det blir inget bra. Så. Ska vi hoppa dit då? Du får hoppa först den här gången. Remove wanted level. Ja, ja, ja. Ska vi, bara, ska vi säga vilket tak vi ska hoppa till? Ja, gärna. Den som är till... Den, ja, dit vi sköt jag precis. Ja, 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 hoppa du så ser jag vart jag ska hoppa. Oho. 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 Kom över då. Nej, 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 nej. Ja, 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 ja. Jag vill inte fastna här uppe, tack. Ja, det kom... Ja, det kommer mycket längre om vi hade velat. Där, ja. Men det gick så bra så. Frågan är om vi ska hoppa över till det som är rätt framför dig nu. Ser du det? Jag vill nog däråt i så fall. Fan, jag pekar med hela handen här, men du ser ju inte. Tror du vi... Ditåt måste vi komma. Ditåt. Ja, men jag... Precis. Där över, inte de gröna... Där, ja. Mm. Dit, ja. Titta bra det gick. Oh shit, jag kommer inte komma över där. Aj. Fuck, jag hoppade alldeles för långt bort. Kan vi säga att jag vann? Slask, det här är ingen jävla tävling. Det här är en tävling. Du är... Så, jag fucking drar ner dig i lavan och dränker dig, son. Så, nu jag kommer också ner så... Son. Så oftast. Så får vi... Sluta nu. Ja, så får vi börja om någonstans. Vi fortsätter här borta. Fortsätt. Oj. Softis. Har du inga bromsljus eller människa? Softis, vad har vi sagt om det här med puttas? Vad har vi sagt om det här med puttas? Du blir blockad från crew ifall du fortsätter putta sådär. Så var det. Sluta passen också. Ja. Ja, det vill jag ju inte. Nej. Här. Så ja. Nu då? Men du kommer ju inte så långt härifrån. Nej, här var nog ingen bra ställe att börja på. Jo, vi kommer över till den där lilla rackaren där borta. Softies! Ja, kan du ge vilket... fan i min bil? Vad slätt det där taket var. Jag tror inte att det är så slätt faktiskt. Åh... Så... Nej! Fan också! Vänta nu, hur ska vi komma härifrån? Där står du ingen bra till. Här står jag ju sämst till. Sämst EU, som man brukar säga. Oj, sämst EU. Här, vi kommer ingenstans då, här. Kör någonstans. Välj en, men det finns inget tak. Välj en plats att komma till. Det finns säkert någon. Hopp! Hopp. Nu går det inte att komma någonstans. Om det, nej, ja, kanske att det går att komma över här. Nej! Nej! Det funkar inte! Det gjorde den inte, nej. Nej, är det för att telefonen är på? Ja, du får inte ha telefonen framme. Ah, shit, han pratade med mig. Ja, varför la du inte på då? Det är för att jag var i luften. Jaha, men vi sticker upp i parkeringshus. Ett parkeringshus? Ja, vi åker upp på taket på ett Nu bromsar du bara igen helt utan vidare. Du gillar min röv, Softis. Oh ja. Vart är närmaste parkeringshus? Ja, det är där borta, kan jag tänka. Ja, det är väl den här vid hotellet här borta, är det inte det? Eller där vi har våra... Där vi har våra fordon bort till höger. Det finns ju ett här. Bort till vänster. Oh. Så har man ett tak att börja på, Dix. Det är lite udda att man inte kan stänga av K-pisten helt och hållet. Ja. Det är väl i passiv. Jo, det är sant. Men då ser vi ut som trattar också när vi kör. Ja, jo. Det borde inte gå att skjuta i passiv i alla fall. Nej, det tror jag inte att det gör. Det vore väldigt udda. Vad OP... Oj! Här då! Nej, jag klarar mig som du var. Jag höll på att hoppa rätt ut över räcket. Don't do it, man. Driftar du här inne runt kurvorna? Nej. Gör du inte det? Inte så mycket. Nej. Här någonstans måste, ja, lite grann. Här måste vi ju, här måste ju kunna komma till... Det där gröna huset där. Ja, eller där, dit upp har jag stunt upp med motorcyklar. Det där parkeringshuset där bort kan vi komma till säkert. Men det är inget, bra, det är inget bra ställe att hoppa till. Ja. Nej. Men vi kommer även, det går även att komma bort till bygget här borta, för det har jag gjort en gång.
Häråt. Vänta lite bara. Jag ska kika på Det finns bara jättehöga hus där, va? Ja. Ja, det är bara... Ja, det är bara höga hus där. Ja. Ja, det är ju ja, det är där borta i så fall. Däråt. Ja, men så långt kommer du inte, va? Eller ja, kanske om man tar sats. Om man åker så här och hoppar här och sen hopp! Och om man tar flyger. Sats som fan här och hoppar utåt. Ja. Fast den där är långt bort alltså. Ja, det är en bit. Det är ska vi testa? Jag tror det går. Åh, nu fick jag upp telefonen. Ja. Jag tror det går. Ska du ta så mycket sats? Ja, ja. Kommer du ens hinna svänga då? Ja, för fan. Kolla nu när jag klarar det här. Du kör rätt in i fönstret där. Nej, fan. Jag tror du... Oh, ja, det gick. Oj! Oj! Här upp! Jag klarar mig. Det är en liten avsats här. Jag kom emot hoppen direkt när jag landade. Det var inte meningen. Oh! Akta huset! Ja, tack. Fan, jag håller på att köra rätt in i huset där. Ja, såg det. Oj, shit. Kom. Ja, men här kommer vi bort till bygget om du kommer upp här. Mm. Kan du komma upp här utan att sopa i kanten? Jag vet inte riktigt. Du får nog hoppa lite snett. Ja. Upp. Nej, men jag hoppade ju upp från en sån där liten. Om du ställer in med näsan emot här. I fix. I fix emot väggen här och så backar du bak bara. I fix. Ja. Hej. Hoppa inte över nu. Den här jävla fallskärmen är ju så förbannat seg på att vecklas in ju. Ja, ja, oh. Där är den. Åk runt bara. Och backa. Fuck my life. Jag vill komma upp där. Sluta nu. Ja, och så vrid runt bilen. Ja, jag vet inte om jag... Herregud. Det känns som jag fick parkera med som en gammal kärring. Ja, men in i hörnet där. In i hörnet här? Ja, backa in i hörnet. Ja, så fastnar jag. Vänta, jag fixar. Du, en sak som jag tänkte på, det var länge sedan man såg Pontus spela. Pottmus. Ja, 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 det var ett tag sedan. Och hopp! Och så hoppar du bara. Titta. Bygget, det är ju långt bort till vänster där. Det är däråt, ja. Ja, det är bygget. Det är ett bygge där bort till vänster. Ja, däråt jag tittar. Nu kom polisen efter dig nu. Nej. Nej. Ska vi ta den? Det tror jag du kan ta. Nice. Ja, det har vi inte sett den. Jo då, det går. No problem, man. För här kan man åka runt ganska mycket och välja. Och... Jag tittar på dig där. Det är snyggt. Kommer du ihåg när vi var uppe med BMX:en här? Oh shit. Jo ja. Fy fan vad länge sedan det var. Kanske skulle ta ett BMX-avsnitt det någon dag. Det kanske vi borde göra. Det är jäkligt kul med BMX. Speciellt på ett sånt här ställe när det går att hoppa på allting. Jag såg en... Oh, nej, okej. Okay. Jag driftade ju superfint där. Oj då. Ha? Jag såg en tunnel här någonstans där man kunde åka över. Det kanske var på nedre våningen. Gud vad disigt det blev här. Vad händer? Jag vet inte. Är det här tunnelna? Det kanske inte... Kan vi komma över till den? Oh. Hittar du något? Frågan om man kan komma över till den övre byggplatsen där. Och hur ska jag, vänta nu, hur ska jag komma upp härifrån? Det går nog inte, kan man åka in här? In vart? Ja, det kan man banna med, det är den andra byggplatsen här. Jajamän, nu är jag inne på den. Där är ju, det var ju den där jag letade efter. Jaha, den som jag körde in i? Ja, nej, men vem är den som jag letade efter. Gangbangers. Gang members. Det borde finnas en gång upp här. Det gör det nog inte. Softies. Sluta köra på mig. Det tycker jag. Du, här då. Rätt ut här uppe den gula. Det borde inte vara något problem whatsoever. Varför inte ta det från taket som man inte sopar i? Nej, men hur kommer du komma upp på taket då?
Jaha, du menar det lilla taket. Jag tror du menar här uppe. Nej, nu vart jag med i gang attack här. Ja, men ja. Visst, bara en sån sak. Som man inte slår i taket. Just det. Här tror jag. Här ska jag hoppa. Ska vi ta det gula huset där då? Ja, det är där. Ja. Fan, vad arga de är på mig. Kommer jag upp på det övre taket? Kommer jag upp på det övre taket? Nej, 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 det är jag inte. Nej. Åh! Jag kommer inte upp på det högre taket där. Ah, så. Kommer jag upp på det övre taket? Nej, det kommer jag inte. Nej. Oj! Med whipbait. Oj. Vad har vi sagt om det där? Shish. Nej, men fäll nu. In den förbannade fallskärmen då! Shit, vad lång tid det tar att dra in den. Den är skitseg ibland. Ja, det är den. Vart ska vi nu då? Det här kan ju inte räknas som mark. Det här? Jag tar det här. Nej, det här. Nej, vad gör jag? Oj, softis! Klarar du dig? Nej. Och jag höll på att fasta på stolpen där uppe. Men åk runt och så kommer du upp på det här där jag står. Mm. Vad fan inte ens menar att jag skulle trycka på den? Jag hatar den här. Jag har beställt en ny nu. Jaha. Jag kör ju med Xbox 360-kontrollen. Nej, jag har med ju, så jävla gött. Ja, den är ju inte det. Den är ju så stor. Den är ju jätteliten. Nej. Xbox 360? Ja. Den är ju mycket mindre än One-kontrollen. Den känns större än One-kontrollen. Det är nog bara för att One-kontrollen ligger mycket mer smooth i handen. Ja, jag tycker den är alldeles Jag har i alla fall förstört min One-kontroll. Och ja. Det är på vägen hem. Just nice. Mm. Ja. Det är trevligt. Vart kommer man härifrån då? Jag vet faktiskt inte. Inte... Ja, vi måste ta ett BMX-avsnitt snart. Det var länge sedan. Ja. Jag kommer knappt ihåg hur man gör de där sakerna. Nej, det kommer jag ihåg. Så det är lugnt. Jag hittar ingenstans. Ja, då kommer vi tillbaka. Ja. Men kommer vi bort till huset där borta? Ser du det där borta? Stuntvinkel! Förbannat också! Hoppa bara! Ja, men om du hoppar ut därifrån så blir det ingen stuntvinkel. Du kommer inte upp där. Nej. Jo då, jag hoppade på... Jaha, du menar så? Ja. Gjorde du inte det? Du körde bara, eller? Nej, jag hoppade på plattformen. Vänta, nu ska vi se om jag kommer dit då. Jag tog inte så mycket sats dock. Det gjorde jag verkligen inte. Och inte ens nära. Fick inte du stuntvinkel? Nej, jag hoppade. Ja, men jag hoppade också på hoppet. Oj, vad hände? Nu flyger du ner här. Ja. Ja. Jag har parkerat för länge. Jag hoppade på hoppet, gjorde jag. Ja, det gjorde jag med. Oh. Kom nu. Över den här bron. Ja. Nej, det kommer vi aldrig. Nej, över bron går inte. Den har jag hoppat in i så många gånger. In här då. Ja, men... Tur att du säger till i tid och så. Sluta nu. Oj, just det. Gick inte att tuta, nej. Nej. Så. Nailed it! Nailed it! Oh, shit. Finns det ett tak här? Det kanske det gör. Vänta, kan man inte bara hoppa ut genom de här? Där är den andra byggplattformen. Dit sticker vi. Upp. Ja. Hela vägen upp. All the way, man. Jag kommer inte upp på taket. Jo då, jag kommer att putta... Nej, jag körde in i en balk där. Vart är du ens? Jag hoppade iväg. Ja, men vännen. Ja, men jag körde full rulle när jag kom upp där. Och så hoppade jag bara direkt. Men ja, det var en liten balk som jag körde in i när jag skulle in i fönstret. Jaha, jag är på taket här. Jag kom inte upp på taket. Naila balken! Nej, det gick inte. Naila balken. Jag kom inte upp på taket, du! Det vart inte så högt. Nä, kan man komma upp på den här? Jag är på väg upp. Lugna sig. Det gick inte. Lugna sig. Man borde kunna parkoura upp på den där stolpen där. Oh, om man gör så här då? Den här containern har jag stått på ett par gånger i alla fall. Ja, men... Oj, på den vita balken där.
Nej, den kommer du inte upp på. Jo då, men du... Det är ju från den här containern i så precis. Fall. Men missar du så hoppar du ju ner på marken ja. Där nere. Ja, bara en sån sak. Men du kan ju åka bort här också. Här är lite högre. Ser du mig? Ja. Här borta är det högre. Oh. Såg du den här? Oh, ja. Det gjorde jag. Härifrån kan man komma till inte så många hus. Men det är ganska högt. Okej, okay. Vi tar det sista hoppet nu. Vart ska vi komma? Det där huset som är där. Det där med en trekant på taket. Ja, jag långt ser bort. Det är ju väldigt långt. Softis, du tar ju is och du spricker nu. Ja. Du kommer inte komma dit. Jo. Nej. Jo. Okej. Okay. I will. Ja, jag vet att det går. Det gör det. Nämligen. Ja, jag har gjort det förut. Fusknisse. Fast det säger ut att jag klarar den här gången. Nej. Men det gör jag. Det är inte att jag är bra, men jag är bra. Jag håller bak musknappen allt som det går nu. Ja. Jag kommer fan bryta den här musknappen också. Eller vad säger jag? Kontrollknappen. Fan, det här jäklar var inte... Var inte... Man sjunker inte så fort. Nej. Det är därför jag håller bakåt. Det har tittarna lärt mig. Oh. Hopp! Hej! Oh! Delen som är bakom bakdäcket på bilen, det var utanför när du landade. Nej, så du vet sluta det. Nu. Oh, det var det. Nej då. Det ligger en ubåt där. Alltså? Ja, här. Ligger en ubåt? I vattnet? I vattnet? Ja, precis. Den har vi sett förut i och för sig. Ja, men hur ofta är det den spånar? Nej, väldigt sällan. Nästan aldrig. Oj. Hopp. Oh, är den upp och ner? Nej. Jag vet inte. Fan vad vi är ligister alltså. Oj, nu hoppar jag rätt ner i vattnet. Kan jag komma ner i den ubåten också? Jag tror faktiskt inte det. Softis, lämna mig inte. Ja. Så, åk iväg då. Åk iväg. När jag står på den. Åh, oh, jag står på den. Ner i vattnet då. Jag kommer inte. Nej, det gick inte. Vad synd. Oh. Har du kört den här i first person? Oklart, jag vill testa. Det är så coolt. Jo, men det tror jag nog att jag har gjort. Åh, herregud. Det är riktigt coolt. Är du tvungen att stanna den där borta? Ja. First person är riktigt coolt. Då får jag ju kråla fram! Kråla? Ja, det heter det då. Har du tagit baddaren eller? Ja, det gjorde jag när jag var lite faktiskt. Ja, det gjorde jag bara. Koka kaffe. Står de där och filmar oss nu, de där? Vänta. Vad fan? Sluta, vad är det? Oj, kolla! Så, kör nu. Kör nu. Tog du vägen? Där är du. Hej! Nej, oj, vart tog du vägen? Jag står på hörnet här. Det är höger om dig nu. Vart då? Rakt fram. I vattnet? Ja, där. Nej! Du, kan inte du hoppa ner i vattnet framför mig? Ser att jag står och filmar dig. Nej, men sluta. Hoppa ner i vattnet framför mig. Får vi se hur du ser ut. Sluta. Och... Nu ramlar jag ju ner, men ja. Vänta. Stå still. Oj. Där. Softis! Ser det bra ut? Du ser som en liten fisk. Vänta. Jag är lite fisk. Vad fan gör du? Jag försöker kontrollera mig. Hackar fram och tillbaka alltså. Vänta, jag kan dra på mig en grej. Vänta. Simfötterna? Finns inga nej. Simfötter. Men jag har ju sån här annan. Baddan. Ja, här. Vadå? Så, nu ska vi se. Och så dyk. Nej, inte upp. Har du en syremask eller någonting? Ja. Ja. Det ser ut som Bane. Där ja! Såg du den? Ja, lite grann. Lite på... Dyk ner då. Ja, men...
vet inte hur man gör när man dyker. Nej, men så ja. Så, nu. Stå still. Där ja, ser vi den? Det där är en sån där antigasgrej när man... kom tillbaka, kom hit. Den rebreather är det. Det är det, ja. Ja. Kolla vad fin han är. Finns som fisken i vattnet. Åh, herregud. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Åh, det här är tumnagel. Nej, vad händer? Är det fint? Fuck, vad händer, bror? Escape! Är det fint? Är det fint? Åh. Åh, herregud, jag trodde jag kraschade. Ja, det är superfint. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kika in Softies kanal. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Jajamän. Oh ja. Ha det bra! Hej då! Aha, du dödar mig! Med ubåten.